Nu går vi raka vägen in på ifiske och så ska vi fixa ett litet fiskekort här innan vi kör igång. Jag är nästan på att glömma idag. Och vart är vi? Köp fiskekort. Yes, köp. Tack. Så, swish it. Nu är vi redo att börja fiska. Vi kan ha en liten risvasa här borta. Så jag tänker att vi ska börja med lite popper och hoppas att de är sugna på det. Vi tar och stannar här. Och så kör vi. Första kastet. Jag tror att det är en risvasa i alla fall. Jag vet inte varför de annars skulle lägga ut en dunk. Ingenting på första. Det är lika bra att köra vidare. Nej, jag skojar bara. Vi tar ett par kast till i alla fall. Ankra upp. Ingenting på andra. Kasta förbi då. Stressar vi dem riktigt mycket. Fiska snabbt. Jo, oh, jag kommer. Fast det är smått. Men det var tre abborrar efter. Tre små abborrar. Oh, ja, där satt första. Ja, gott. Första fisken. Ja. Och där är ett... Oh, de slåss om det. Ja, men det är ändå helt okej, tycker jag. Det är på läntalör. Stilla. Och det är på en läntalör. Kolla, nästan som någon har tagit bett här bak. Gott. Får vi ta och skicka en liten snap till Lenny med bara. Snap. Ja, kolla, fint. Ska bara släppa i den igen. Nice, första fisken. Bra. Känns lovande. Kolla betet. Vi testar med lite jerkbait. Se om det är något som kan trigga. Ja, var någon liten rackare efter det. Men det är stora vi vill ha. Oh, där var något på. Ja, men det är 4-5 stycken efter det. Och mitt skosnöre har gått upp. Ja, en fisk i alla fall. Första fisken. Det är nice. Helt ny sjö. Nu ska jag knyta mina skor här. Kanske inte jätteintressant, men det är bra att göra det. Jag måste snubbla på dem och trilla det. Oh. Ja, men här är ju... Här är ju risvas. Ingenting runt om så, utan de är precis vid den. Jaja, en fisk första stället. En bra start. Och så slänger vi på varandra med. Lika bra. Men förberedd. Se om man kan pricka här. Det är bra träff i alla fall. Det skulle kunna vara en gräs där. Där satt den, ja. Oh! Det kan... Ja, känns jädd... Man känner tänder, men... Fan, vad är det för något? Kämpa inte så bra. Oh, det är en riktigt bra gräs. Det är skit. Amen. Ja. Tackar. Den tackar vi inte nej till. Herregud, vilken start. Jag har glömt att jag visar vilken sjö detta är, bara för det. Där har vi tång. Bra, jäklar görs. Bra start. Och det är en 80... Vad har vi? Nej, 84. Först på hur man... Vi säger 83. 83. Fin. Det blir en bra start.
andra fisken för dagen. Det är en gös på 83 cm i en ny sjö som jag inte har testat innan. Det är riktigt kul. Så. Ska vi se. Ja, den stack direkt. Jag tänkte jag skulle filmat, men det hann jag inte för. Plaska iväg. Gött. Riktigt nice. Och det har gått. Ja. Jag har varit ute nu. Jag har varit ute cirka 10 minuter, så det är en riktigt bra start. Det gillar vi. 2 tummar upp. Det är ett grund här mitt i sjön. Det är jävligt grunt. Men vi tar och kastar lite utöver det. Det ser hett ut. Det ser fruktansvärt hett ut. Oj. Det är 1, 2, 3 följare i alla fall. Inga monster, men ändå perch. Det är riktigt nice. Kul. Kul. Jag har åkt förbi den här sjön så många gånger och känt att här måste man ju fiska någon gång. Aldrig blivit av under alla år. Förrän idag. Ta lite jerkbait. Six Venoms Provoke. Börja där borta. Så tar vi inåt. Fiskar solfjädran åt vänster. Jag vet inte, jerkbaiten verkar de inte vara så förtjusta i varken idag eller i, när var jag ute senast, var det föregår tror jag. Jag var ute på kvällen. Då skulle de bara ha popper eller nedjig. Vilket är väldigt motsatta grejer, men ingenting däremellan. Oh jävlar, det var en stor jävla borre. Oh, oh, Jesus. Den hade fått hugga. Jag hade väldigt gärna fått hugga. Längre vevstopp nu. Det hade ju varit sjukt grymt på rejäl borre. Rejäl gös. Sen bara gå efter en riktigt stor gädda med. Så här får jag lägga en liten stund i alla fall fiska på. Och får jag inte någonting på jerken nu så ska jag testa jiggen lite. Fungerar inte det så ska jag nedda en stund. Ibland är det bättre att bara stå och kasta i blindo faktiskt. Det kanske till och med är så att man bör testa sig ett sånt där chatterbait. Det är väl ingenting jag har någon som favorit riktigt. Men det ska ju vara så fruktansvärt hett, säger de nu. Så slänger på en sån. Brrrr. Okej. 3, 2, 1. Så kommer storborren. Det var väl här bortifrån jag hade följaren innan då. Det här är faktiskt fisk på. Det är helt sjukt. Antingen så är det en fruktansvärt bra abborre eller så är det en gädda. Jag tror på gädda. Eller? Vad händer nu då? Det måste vara gädda, va? Nej, det är en riktigt bra abborre. Det är en riktigt bra abborre. Det här är så sjukt. Jag har stått och snackat skit om de här chatterbait. Och det är en till sjukt stor efter. Jävlar. Vilket as. Fy fan vad fin. Kolla bara. Satsik. Det här är nya favoritsjön. Det här är min nya favoritsjö. Var tog jag den andra vägen? Kom igen. Du kan också få smaka. Sa jag att jag såg några riktigt fina följare innan? Alltså det är så sjukt. För jag har snackat massa skit om de här. Chatterbait, att de fungerar inte. Och så drar jag årets största borre på den. Enda anledningen till att den antagligen inte har fungerat är väl för att jag inte använt den. Oh, mycket betesfisk där borta. Ta detta kastet så ska jag mäta och väga borren. En lätt 48. Skärmen. Okej, abborre 48 cm. Andra borren för dagen. Det är helt sjukt faktiskt. Riktigt jäkla nice.
Ska den få simma tillbaks med. Ja, nu tog jag ingen vikt på den, men det är skitsamma. Kör då. Det är långt över kilot. Hittade en risvars första. Fick en abborre på poppe. Kul. Det kändes bra, hett. Åkte 50 meter ut. Funderade, finns det någon gös i sjön? För det är inte ingen självklarhet. Utan jag har hört att de har planterat in gös här en gång i tiden. Men sen har jag inte hört någon som har fått någon någonsin. Och då drog jag en gös på 83 centimeter. Och så kom jag då till första spot här mitt ute i sjön. Ett grund. Kastade lite, så en bättre följare. Lite längre ner. Tog på en sån här chatbait. Ska vara det shit nu för tiden. Jag har aldrig haft något vidare fiske med det. Sen har jag kört sjukt lite med det. Kasta på, eller sätter på den. Tredje kastet, en 48. Det går som hejsan här. Det är, ja, det är en lovande sjö. Den ser fin ut faktiskt. Pangar jag på en gädda här. Jajamän. Släppte. Det var lika bra det. Tapsen är helt fin. Det var gott. Ja, djupt runt om hela. Och sen ett grund där på 5 meter. Så ser det ut då. Där är jag. Så kan man ju stanna och ta ett par kast i alla fall. Kan vara så att vi har en risvase till här. Men då ska vi börja med lite popper, tänker jag. För att det är nära land, inte så djupt. Och det är jävligt kul om det hugger. Det är vad vi ska göra, det är planen. Det är planen det. Hoven är redo. Poppen är redo. Ankar är satt. Kastet är gjort. Ja, nu kör vi. Där, kolla. Men det var gädda, va? Det måste varit gädda. Det var ett jävla gap. Jo, där hade vi borre. Det var borre. Det var inget stort. Men det är borre. Tjena. Och du var där med gäddan? Det var inte illa. Du aktar dig när du simmar tillbaks. Det blir mat. Tack och hej. Där, satt den till. Och det är fler efter. Kul. Poppen levererar. Det är Lentalure. Den är så läcker. Kolla hur fin den är. Hör ni av er till Lentalure på Instagram och så köper ni ett par sådana här. Kan ni ha lika rolig fiske som jag har. Ska se. Där, ja. Jävlar vilket hund. Det var gädda 100%. Där satt något, ja. Vad har vi här då? Nej, släppte den. Fy fan också. Helvete med. Simmar alltså efter mitt bete. Där kommer en till efter. Dubbla fiskar. Tappade en bra gös till här nu precis. Men det gör väl kanske inte. Ja, det är ju tråkigt är det. Men vad ska man göra? Det är inte så mycket. Det är bara att fiska vidare. Knut på en ny tafs också. Vet inte om jag fick sagt det färdigt. Men det är skönt att ha ett par olika spön att byta mellan. Som är uppriggade. Istället för att behöva byta bete hela tiden. Även om det är lyxigt är det. Riktigt skönt. Sen har jag ju såklart glömt laddare. Powerbank idag. Till mina batterier. Så jag får bli lite sparsam. Och filma nu. Och kommer antagligen inte filma förrän det händer någonting tyvärr. Så kan ju missa ganska mycket hugg och sånt. Men så är det.
Så lite för spännande ut för att inte filma. Mycket fisk och risvaser. Där ja. Ja, det var en liten rackare där. Med en stor stim och någon lite bättre bakom också. Det ser ju ganska lovande ut. Jag älskar sjöar där de faktiskt har lagt ut risvasar. Det gör sån jäkla skillnad alltså. Borde alla göra när man säljer fiskekort. Fiskevård. Bra för fisken och bra för oss som fiskar. Har vi ett par kast med popper här. Där ja. Precis jämte båten. Inte stort men kul. Det var någon som var lite större innan i alla fall. Efter jerkbait. Ta något kast till här. Se. Ja, satt nästa. Skulle varit lite större kanske. Men ibland kan man ju få igång dem. Så att det blir den stora också blir sugna. Det är väl det jag hoppas på här. Vi får en fisk på chatterbait igen. Ja, inte så stor som innan men det är ändå borre. Fruktansvärt kul. Men ändå. Den är fin. Hittade ett nytt ställe här. Tack och hej. Nu är det svase. Jag kastar in förbi. Också nödskapad men vi drar väl upp livescopen dit så kanske man ser om det händer något speciellt där borta. Sjukt, alltså jag kokar verkligen av småfisk. Jag är tillbaks till där jag fick den stora abborren i början av dagen. Ja, början av dagen, jag har bara fiskat en sen eftermiddag. Men början på den här turen. Och det var mycket fisk som var i rörelse här de med. Och det är det nu också. Jag hoppas att vi kan få någon till att hugga. Typ där. Fan också. Så hade jag hugg precis där, klart. Den talar om trollen. Nu har vi hittat en större fisk till. Se om den är taggad. Snälla va. Sug till det. Det är en bra gös. Det är en bra gös det med. Där satt den. Så ja. Det var inga monster detta inte. Men det är kul. Det är ju kul. Easy release tänker jag här. Så, simma tillbaks till djupet därifrån du kom. Och väx dig stor och stark. Till en annan gång. Här har vi det sista större ekot för dagen här. Där borta. Det är jäkligt fint den. Det smäller på. Vänder upp. Ja. Gör det. Tänker du ta den då? Lite för dålig fart eller?
Din jävla, det hade varit kul om vi kunde ha avslutat med en riktigt fin pirre också. Om den är tillbaka igen. Nej, jag skiter i det. Ska se om jag hinner med några kast precis här vid risvasen också. Synd, synd. Men här är stora fina fiskar. Det är bara ett konstaterande. Så det kommer bli återbesök här någon gång. Det är spännande.